Inom filmindustrin, dataspelsindustrin och bokförlagsbranschen används ofta historia som underlag för att göra filmer, tv-serier, dataspel och romaner i historiska miljöer. Historia används då för att underhålla och tjäna pengar. Ibland ligger det skildringarna av historien nära vad forskningen säger om det förflutna. Och ibland är historieskildringarna mer påhittade än vad det är verkliga. Eftersom våra föreställningar av det förflutna formas oavsett vilket, är det bra att veta vad som är sant och vad som är påhittat i populärkulturella historieskildringar. Annars kan vi få en helt felaktig bild av det förflutna. När vi tar del av olika populärkulturella historieskildringar kan några första frågor att ställa vara: vad är historiskt korrekt och vad är påhittat i historieskildringen? Baseras historieskildringen på verkliga händelser men har påhittade huvudpersoner och samtal? Eller är historieskildringen huvudsakligen påhittad men förlagd i en historisk miljö? Det gäller alltså att skilja på det historiskt korrekta och det påhittade i historieskildringar. Oavsett hur korrekt och sann eller hur påhittad och felaktig bild av det förflutna som ges, kan populärkulturella historieskildringar undersökas och diskuteras på sina egna villkor. Det låter sig exempelvis göras genom att fråga varför en viss historisk period, händelse eller person är intressant att skildra vid en viss tidpunkt. Medieföretagen har ju ett närmast outtömligt förflutet att välja historiska ämnen från, så varför väljer det som det gör? Utgå exempelvis från någon aktuell film eller något aktuellt dataspel med historiskt tema och fråga varför är den perioden, händelsen eller personen kommersiellt intressant att skildra just nu?